efter den har en puff för att gå igång. Hej! Nej, det har funkat. Den är bara runt hörnet. Thank you.
Nej, titta här älskling. Titta här. Det är fint. Vad fint de gör det här. Oj, vad fint. Kommer nästa då. Pappa tar ju bit. Men den här är bit. Vad söt litet hus. Ja. Du är så söt riktigt. Ja. Titta på taket, det är klart. Ja. Och här.